så jag kan... Vad fan, jag ser det inte på Friends. Jag tror det måste vara online. Nu idag. Nu. Ja, är du redo? Jo. Jag ska försöka att inte skrika så mycket. Okay, this is the place. Find a way in, and check the entire house. Hitta nyckeln, det såg jag ju på det. Ja. Förkunskaperna. 5 minuter att spela. Ja, det kan gå åt andra hållet så det ja. We'll check this out of the house. It looks like there's an entrance into the basement. Nej. Men man borde ju, alltså när man är nere, nu är det bara att kolla på grejer. Ja. Det fanns på typ V där nere man kunde ta. Nej, alltså du, om du kollar här. Ja, tryck om de har läst. Ja, det är sådana saker. Nej, jag började och kolla här nere överallt. Gå rakt framåt till vänster. Nej, här var trappan. Och så ligger den nyckeln där uppe någonstans. Shit, vad du skrämde mig. Här låg den nyckeln sist. Docka. Vi ska ta dockorna. Ja. Ingen aning. Jag tog upp en. Ja. Kan vi kanske kasta dem på spöken? Nej, man ska säkert göra någonting med dem. Här var nyckeln sist. Då är den inte här. Nej, då går vi vidare. All key. Ja, det som man ska ha nyckel till fler. Här var hon. Där är den nu. Här gick hon. Hon gick ner. Hon gick ner. Det var en tändstick. Försök. Ja, hon gick ner. Jag har gått in dit. En docka till. Där är den mycket va? Nej. Jag kan inte ta upp den där dockan. Den var... Du kan... Jag vet. Jag kan kasta den. Vart kastar den? Två. På vilken sa du? Jag tryck på två bara. Jaha. Det ser läskigt ut. Ja. Här var den där. Nej, hon måste ta hallnyckeln. Ja, men då måste vi sätta upp den. Det var ju någonting där inne i köket. Här kan man gå upp. Östra key. Där är väl nyckeln. Hall key. Det går någon här. Han blev det tyst. Jävlar. Jag hör massa fotsteg. Jag också. Jag vet inte riktigt vad man ska söka efter. Nej, inte jag heller. Oh, shit, sluta göra sådär. Rucka i dörr om tag. För helvete. Ja, vi måste ju fatta vad vi ska göra. Ja. Här är matches. Då kanske vi kan tända. Det fanns i köket. Tänd eld på den där jävla palmen. Jag vet inte. Och ibland är du så dum. Ja, oh, men jag har ju ved. Jag har ju ved. Jaha. Nu testar jag upp. Men hur droppar jag wood? Men du måste ju... Du kanske tar bort solarna först. Det verkar inte gå. Aha. Mer matches. Jag menar, she may turn on you instant. That's how kill my wife. Getting given her the doll had always worked. Okej, okay, vi ska ge... Spöket in. En docka. Docka. Så de ja. Hade... Eller har du kvar någon docka? Jo. Får jag kasta det iväg? Det ligger en till här inne, Martin. Där inne ligger en till. Var hon gick ner?
köket! Vad sa du? Hon var ju i köket! Var hon? Ja! Hon öppnade dörren på oss. Jag går upp. Ja, jag följer med. Fuck. Nej, skratta inte. Det var någon jävel som skrattade där borta. Men nu är det. Nu är det hon. Ja då. Ligger en docka bakom dig. Ja, men ge henne den. Ge henne åt henne. Ah, där kommer hon i trappen! Ge hon. Oh, vart fan är du? Ah, där! Hon kommer, upp. Hon kommer upp för trappen där. Till höger. Där. Girly girl. Jag står här och väntar. Oh, nu kommer hon och jag. Oh, hoppa ut! Vart fan tog hon vägen? Vart är du? Hon är i hörnen där. Oh, jag släcker lampan. Jag kommer att släcka. Oh, du kommer att släcka lampan. Shit. Vart är hon? Hon var i hörnet. Oj, oj. Det låter som att hon har problem med magen. Jo, det där. Det är inte rätt. Hur stänger man dörren? Där. Oh. Oh, jag kommer få en hjärtinfarkt av det här. Nej, nu ska vi gå till rummet hon är. Har du gett henne dockan? Jag kastar en dock. Oj, nu är hon och rycker här inne och dörren. Hon är utanför. Hon är här i entrén så att säga. Ja. Där är hon på andra sidan. Jag säger inte. Nu börjar hon morra här. Vad fan ska vi göra? Åh, för fan var det öppnet så stängs. Helvete vad det är. Vad har vi här då? Här lägger den. Det var bara ett papper. Fan, alltså jag är livrädd. Ja, alltså jag vet inte som sagt vad jag ska göra riktigt, så att får jag bara röra jävla dörrar hela tiden. Stänger den där dörren. Stod den här? Jo. Va? Oj, släckte lampan. Får du ta sig ner här eller? Nej. Det är det bara nå. Övervåning. Ah, vänta. Fan vad hon öppnade dörrar. Hon är rakt fram tror jag. Nej, hon är nere mot dem. Låter som att hon morrar här bak i dörren. Ja, men öppna på sig. Dockan. Där. Här har en våning till. Bedroom key. Och jag gillar inte här. Är vi på vinden nu? Okej. Okay. Jag tror vi ska bränna ner huset med veden här jag har. Det är det vi ska göra. Ja. Jag vet inte om man får ut den. Oj, jag hittar också med wood. Prova om det går. Jag vet inte. Får man upp någon... Men vad fan, dock jävel, kom hit. Hör du, vart tog du vägen? Där är du. Ja. Så var typ en trappa ner. Här är en annan dörr. Ja, bränna kropparna i källaren. Vi
Ska man bränna kroppar i källaren? Ja, det stod bara att de gjorde några ritualer och de brände kropparna i källaren. Okej. Okay. Då kanske vi ska ner till källaren. Oh shit! På fritt! Jag släckte lampan. Släck! Jag är död. Jag säger det. Kanske jag ska springa då. För fan vad jag springer. Oj, oj, oj. Oh, nu igen. Okej, okay, okej. Okay. Va? Jag är en docka nu. Har du det? Ja. Då kanske jag kan skrämma dig till dig. Du, det är du fan. Är det du som har sprängt? Ja, hon också. Jag vet inte. Oh, där hörde någon rycka i dörren. Åh, oh, herre jävla. Här hittade jag någon jävla ugn. En ugn? Ja. Ja. Men hur tar man dit? Gick du längst ner eller? Ja, längst ner i källan. Eller det är kanske en mathiss. Ah, man måste ha någon jävla basement key. Ja. Där är du. Va? Här är du. Är jag där? Ja. Kan jag rädda dig eller något? Där står du. Hur ser du att det är jag? Jag ser att du får hoppa. Som en liten... Jag är en liten pygmé. En docka. Ja, den, du är det själv, men en liten pygmé. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Du ska springa och leta nyckeln åt mig, så kan jag stå här nere och vänta. Okej, okay, då ska jag leta nyckeln. Du ska vara fegis. Ja. Ja, det här är ut, ja. Basement key. Men det måste ju finnas en basement key i basement. Jag såg att det var någonting i köket. Åh jävlar vad det skrek! Vad rädd jag blev! Åh satan! Vart är jag? Oh, jag törs. Vad helvete vad det skrek! Oh, hittade hon det eller? Nej, jag vet inte. Jag släckte lampan och sprang. Jag tror hon är nere. Tror du det? Ja, jag tyckte jag såg en lampa. Jag är inte säker. Jag söker en nyckel medan. Alla morrar det här. Ja, ah, hon är en våning upp, ja. Ja, jag är på bottenvåningen. Hon är en våning upp. Oh. Vart fan var köket? Det finns jävligt mycket ved. Det är basement key överallt. Så du borde ju typ kunna rädda mig på nytt. Alltså, om du kommer, vad kör du? Livrädd. Åh, shit! Jag släckte lampan. Jag vet inte vart jag är. Jag ser inga! Åh, vart är jag? Oh. Oh. Ser att det lyser, är det du? Jo. Kan ta upp spaden och typ slå ihjäl den. Ser den där klut? Ja, det är det. När man får kontakt med en då är det bara att släcka lampan och springa. Okej, okay, det är så man ska göra. Verkar det som. Hon ser typ extremt dåligt. Det ska ju finnas massa nycklar överallt. Till ja, alla jävla dörrar. Du ska hitta basement key nu.
Jag hittar ju inga jävla nycklar. Var står jag? Vart då? Jag ska se vad som händer nu. Jag följer efter. Uff. Fan, det är ju låst överallt. Mm-hmm. Är det du som rycker? Hon jagar henne. Är hon det? Jo. Men jag vet inte. Jag måste inte veta vart du är. Fan, en nycklar. Där. Är det du? Eller är det hon? Oh, där hon! Jag är på övervåningen. Fan. Oh! Jag säger det! Spring! Ah! Ah! Jävla kameran rasar i backen. Oh! Jag blev... Jag vill leda du. Nej, ingen har. Jag blev så jävla rädd så kameran flög ner. Söker du då rätt ordentligt? Är du fortfarande i källaren? Nej, jag är någonstans. Nej. Jag var tvungen att bara rädda kameran. Oh. Morror, det här som fan. Jag har stängt av lampan. Ja, hon söker dig. Jaha, det till och med röker skärmen för att jag blev så rädd. Så det var därför det var kolsvart. Och då var det någon som fnittrade åt mig. Var fnittrar du? Ja, vad fan, skärm, kom igen. Ser ju ingenting. Jaha, det är för att jag släckte lampan. Mhm. Fan, hittar jag. Så. Jag tar mig ingenstans. Jalla! Vi måste hitta nycklar. Ja, där var det låst. Oj, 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 oj. Det är inte så stort, alltså det som går att öppna. Jag har varit runt typ överallt. Du ser mig inte. Du ser mig inte. Där kommer hon igen. Du ser mig inte. Du ser mig inte. Jag finns inte. Du ser mig inte. Då måste du leta. Här. Ja, jag är så jävla lost här. Men där kom du igen. Ja, men är här igen. Det är oh, jävla pygmé. Hon försvann. Det måste ju vara i källaren. Eller ser du items och sånt? Jo, det gör jag. Men du hittar inga nycklar. Nej. Alltså, nej. Jag hittar matches. Ingen med nyckel. Men jag måste fan. Har man ingen map? Då
har 9 docker. Vad går det då? Tjena. Där hittade jag en nyckel. Vad var det då? Room key. Ja, då är det upp en våning tror jag. Jag får mig. Nej, här. Var är du? Jag vet inte. Det är på första våningen i alla fall. Är det där? Ja, jag försöker söka dig. Där är du tror jag. Ja, jag gömmer mig. Nej, så gick jag inte upp. Du gömmer dig. Där är hon. Hall. Jag hörde det precis. Åh, här var en docka. Flera dockor. Är det två dockor? Ja. Ja, då är det i badrummet. Ja, typ. Där var en. Där skulle du ja. Där var den. Nej. Det var dockor. Vad står det här? Vad ska... Där var du. Man ska inte... Man ska ju ha alla dockor. Men det måste vara mer bedroom. Jag går upp på övervåningen och kollar. Hall key. Hade inte jag kunnat få dö först så hade jag kunnat få springa runt. Main key. Och då ah. Här är också bedroom. Vart? Du går upp en våning. Där är du. Där är det låter. Ja, men det låter som att det är där. Öppna. Öppna för sig. Nej, hon är inte där. Det finns en docka in. Oj, nu lyser det upp. Ja, hon är nära. Där är våningen. Nej, jag sticker och kollar nästa. Nej, det kan inte gå hit. Här är också ett bedroom, precis där du var nyss. Vart fan? Vart är du? Där. Säger jag, Nils Karlsson. Ah! Där var hon. Vart fan tog jag vägen nu? Jag sprang ju så jävla långt. Där är du. Dang. Det är bara massa sådana här. Säkert vad man ska göra det står på dem. Jag kollar upp en månad. If we gave her favorite doll to her, she would recover. Okej. Okay. Det finns ju en docka i källaren som ser ut som en typ riktig voodoo-docka som är målad på grej. Ja. Var det säkert den? Men jag måste nog ha nyckel. Nej. Och du behöver en attic key, för där är det barn som skrattar bak i. Ja. Nej, det är en docka som springer omkring. Ja. Du ska säkert ha den dockan. Ja, jag springer ner i källan. Oh shit, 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 shit. Ja. Där är en docka, ja. Ful docka. Mm. Jag undrar om jag ska ta den där dockan och... Ger den åt henne, eller? Ja, jag vet inte om man ger, men... Oh, där kom hon. Oh, vart tog dockjäveln vägen? Där. Här, jag hade en docka. Kom här. Ja, det var här jag gömde mig. Här kunde hon inte ta mig. På pistolen. Ska bara vänta på henne. Eller om jag ställer den där.
Det är därför hon är så arg, för hon saknar sin docka. Mhm. Ska jag tro. Där, på dockan. Marianne, din docka här! Kom och ta den! Hon är på väg. Ja, oh shit! Ung jävla. Här springer din docka! Gör du det? Jag är fel efter nu. Ah! Det var ju den! Min docka sprang iväg! Vart fan sprang den? Jag springer efter. Är den uppe på vinden eller? Där är docka även. Oh, den springer de fan! Oh, nu kommer du hit docka! Så! Gud, det är okej. Ja! Åh, där är hon! Jag har den docka här. Jag kollar. Upp en våning tror jag. Fan. Fan, nej. Livrädd. Det var det här du... borta. Nej, hon var inte där upp. Och ner. Okej, det har jag igen. Där såg jag någonting. Där är det någonting som blänker. Där är nyckeln. Attic. Ja, då har du hittat den i alla fall. Då ska du... Den ligger en stor dörr på vind. Har du hittat den? Ja, eller jag är på väg upp till vind. Du skrattar därifrån, bara så du vet. Ja. Här är det. Åh oh, nej. Stål. Nej, jag låg. Alla bara sprang ut. Ah! Vad är det här? Jag vet inte. Det finns en key till här inne. Hur är det? Ja. Det där. Till källaren. Jag ska bara ta mig ner då. Åh, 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 åh! Hon drog, det är lugnt. Ja, det är lugnt. Jag behöver inte vara rädd, hon är rädd. Nej, du behöver inte vara rädd, men jag är livrädd. Hon kan inte göra dem mot mig, jag bara hoppar omkring. Nu springer jag ner i källaren. Nej, det gjorde jag inte alls, för den var inte här. Nej, det var inte dit. Vars fan, källaren? Måste jag gå fel? Nej, oh, det jag fel. Jag gick åt fel. Hon var ju där. Jo, det gick rakt fram. Du skulle ha svängt till höger. Vänster menar. Jag springer upp en våning. Nej, varför det? Ah! Jag är i köket eller? Jag har en jävla badrum här. Ja, du är där tror jag. Vänta, jag ska se om du är på det. Nej, nu låste du upp nå. Ja. Men jag är fel, nej, jag är fel sida av huset. Oh, oh, oh. Ah! Fan! For fuck! Kaken så jävla kameran igen! Herregud, puls 2000. Ja, vi blev docker. Och vart fan är musen där? Nu tror jag börja fatta. Ja, man ska bara hitta nycklar. Och inte bli tagen av henne. Nej.